Hej allihopa! Glad midsommar till allihopa! Jag hoppas att er dag, även om regnet öser ner eller att det blåser som satan, så hoppas jag verkligen att er dag ändå är en riktigt glad och riktigt bra dag. Och mycket skratt och mycket prat och massa god mat. Hoppas jag verkligen för er del. För min del, jag är inte sådär jättestort fan av midsommarmaten. Det enda jag tycker är gott under denna dagen att äta, det är fast potatis och en bit kyckling som jag själv förbereder. Som jag är liksom väldigt kräsen med mat och vad som ska finnas i det och sådär nu på senare år. Men som sagt, jag hoppas att ni har haft en riktigt bra midsommar än så länge. Och att den bara fortsätter att vara lika bra om inte bättre till och med. Och till nästa gång så ha en bra midsommar. Så ses vi och hörs vi. Och som sagt, glöm inte att kommentera här nedan era frågor. Om ni har några eller vill bara kommentera hur bra videon var. Och sådär. Och glöm inte att prenumerera och gilla den här videon. Och så, som sagt, vi hörs och ses till nästa gång. Där jag kan ta varför jag har varit borta sen sist jag filmade. Så, hej då!